Kan du, Hanna, berätta vad det är för dröm du skulle vilja få uppfylld? Ja, det känns stort att prata om det, men jag har länge drömt om att få bleka mitt anus. Vad säger du, Hanna, om jag säger att vi på morgonsoffan idag inget hellre vill än att hjälpa dig att bleka ditt anus? Nej. Är det sant? Hanna kommer att komma ut vilken sekund som helst. Hanna. En redan vacker familj har blivit om möjligt ännu vackrare. Jag vet inte hur jag ska säga det. Så fantastiskt. Det är. Mamma har blekt sitt anus. Ja, det har jag, gumma. Bra. Ja, jag tror att jag kan säga att drömmen här är sann. Ja.